Så, bra. Tryck av. Det här är väl en reflextärm som vi använder för att lätta upp ljuset när vi liksom inte har någon lampa bakifrån. Så gör man. Så gör man. Spänn hanen med en finger bara, tummen. Sikta igen. Ja då. En gång. Stopp, tack. Det var bra. Det bästa vinkel tror jag. Ja, det var häftigt faktiskt. Jävligt häftigt. Vi har ett pulver som inte är avtryckt här. Det är den kammade. Då kör vi lite actionbilder här. Tack. Ja, det är det. Ja, stopp. Oj. Stoppa din finger avtrycken. Jag sköt fotografen. Det var det bästa. Det var det bästa. Okej, då, kolla akutstänk och blodstänk på linsen. Nu är det Håkan som ser igång. Sen har vi en bild med Hans. Halvbild. Peter. Har du gjort som det förut? Bara göra det lite mörka in till det. Ser du något? Ja, lite grann. Mm. Okay. Ja, det är riktigt ut. Lite grann sådär. Nej, fy vad jag gör. Skapa. Fy. Det ser som fisk. I mälvor. Mm. Nu så vi blodar till lite. Det ser aldrig verkligen ut som att det blir blod på dem. Är det här när det torkar nu va? Så blir det knottror i det så här. Det såg ut så nytt. Men just det, du ut som jag. Får jag? Men du ska tvätta håret innan du kommer hit. Ja. Kom ner med mig bra, annars jag står till vägen. Mörker, vad det är. Det är okej. Okay. Varför så jävla? Jag gör om sinne dit då. Så stod den va? Nej, den stod riktad på andra nere. Så? Nu är den riktad där nere. Ja. Okej, här igen. Vi har kameran. Bajsikar den här, det är konstigt. Var, zooma in mig. Ja. Och så ser du dem där och så går du dit och tittar på bussen och så sticker du. Bra, kamera. Action! Vänta, kamera. Så, upp och fram. Så Tina drar skärpan. Bra och ner. Jag vill ha bilden så här så att vi kan pana över härifrån och titta alls kommer Vänern. Vänern tycker jag så börjar han 5-6 meter längre bak. Ja. Titta på kron! Ja, den har vi i de andra vinnen. Bra! Där är den! Ja. Snabbare reaktion en gång till! Jag skriker, ungen kommer! Kör! Ja. Vi gör här då en low budget och vi får arbeta med de resurser som finns. Kan man då utnyttja att man inte har dialog så har ju filmen möjligheter just att gå i många länder. Och bildspråket är ju internationellt. Folk upplever montage och komplex ihopsatta som spänningsmoment. Kan man då hänga ihop det med att slippa förklara saker i dialog så kan en film bli väldigt spännande. Så hur den slutligen blir, det vet vi inte. Och det kan hända att vi i slutskedet anser att det här blir segt på grund av att de inte pratar. Att vi får lägga in dialog. Målsättningen är dock att göra en 90-minuters thriller, deckare. Men komplicerad handling utan dialog.